Hej. Kan jag sjunga? Jag väntar vid min mila. Jag väntar vid min stockan medan timmarna skrida, medan stjärnorna vandra och nätterna. Jag väntar på en kvinna från Fönvägar vida, den käraste, den käraste med ögonblå. Vad är det bara? Samma homa, kapok. Jag peggar jacaré vivo, se puder, amarrar dele e os caras. Jag tänk mig en vandrande snöblomma och drömde om ett självande jäckande skratt. Jag trodde jag såg den mest älskade komma genom skogen över hedarna en snötung natt. Krokodil. Krokodil och barn. Jacaré, heißt det. Jacaré, açu, dizer. Açu is gross. Iguaçu, grosses vassa. Weißt du die Zahn? Okay, reicht? Ja. Trattille jag drömde på händerna bara genom snåren dit bort där min koja står. Och höja ett jublande rop mot min kära, välkommen du som väntats i ensamma år. Jag väntar vid min mila medan timmarna lida, mellan skogarna sjunga och skyarna gå. Jag väntar på en vandrerska från Fönvägar vida. Den käraste med ögonblå. Käraste, den käraste med ögonblå. Hej då! Hälsningar från Amazonafloden i Brasilien. Jag har doft i min.